ämnesområde och det jag jobbar med på högskolan, men som jag börjar fokusera på i mitten på 90-talet. Det är motorisk lärande, motorisk kontroll och motorisk utveckling. Ursäkta, det låter jättedåligt med den mycket. Det är bättre utan. Då kör vi utan. Tack. Specifikt intresseområde. Men även pedagogik, psykologi och neurovetenskap. Det är sånt jag har studerat och försöker titta på hela tiden. I tränarprogrammet, de områdena, det är tränarskap, rörelsevetenskap och träningsvetenskap. Då kan jag säga då, någon gång i mitten på 90-talet, då började jag fundera på, här har jag varit tränare. Ja, jag började som ideell tränare någon gång kring 70-80 där i skiftet. Jag har mer och mer funderat på det jag gör. Jag vill ju kunna förstå och förklara vad jag sysslar med. Och det jag kommer att prata om idag, det har vuxit fram då, sedan 90-talet. Och fått mig då, dels när jag jobbat som tränare, att helt förändra mitt sätt att arbeta. Och sen då införliva det här då i en akademisk idrottstränarutbildning. Och jag ser här att det finns några gamla studenter på idrottstränarprogrammet här idag. Så ni kan ju prata med dem och höra om jag berättar samtidigt när jag säger att det jag tar upp här finns på tränarutbildningen. Det jag presenterar, oerhörda kopia kommer jag skicka till kursledningen, så det kommer att läggas ut, som ni vet det. Vi börjar med ett klipp här. Erik, 5 år. Vi kommer att se Erik några gånger i klipp. Det är min son, han är inte längre 5 år, han är snart 15 år. Erik, 5 år, hoppar stav för första gången. Ett kvastskaft, men han har i alla fall en stavmatta där och hoppar i. Det är ett perspektiv just på det här med motorisk lärande, men även motorisk kontroll och motorisk utveckling. Det har ett annat tips, det här kanske jag har sett. Det är pappan till Earl Bell, den gamle världsstavhopparen, från 2012. William Bell, 90 år gammal, håller han på här och nu ska han försöka stå världsrekord i stavhopp. Han är alltså 90 år. Och jag tror att han ska försöka hoppa på 2 och någonting. Det är som det kommer här. Eller så har han försvunnit, han är så gammal. Spänning. Eller så måste han springa där. Ja, han verkar inte vilja komma, William Bell. Men jag vill visa med det här, alltså motorisk lärande, det handlar ju inte bara om att barn lär sig. På samma sätt som man tittar på motorisk utveckling, då är det att man tänker utveckling, det är någonting så länge man växer, så när man är vuxen då slutar utvecklingen. Men det här med motorisk lärande och motorisk utveckling, det är något som sker under hela livet. Därför att det sker förändringar i mig som person, beroende på min ålder, mitt träningstillstånd och så vidare. Så att ska jag kunna då anpassa mig och fungera i den kontext, i det sammanhang där jag verkar, då måste jag genomgå utveckling genom hela livet. Och likadant med lärande. Ni får söka den där på YouTube istället med William Bell. Och det jag kommer att prata om, jag tycker att man som tränare behöver reflektera över, det är dels sin verklighetssyn. Ett fint ord för det är ontologi. Hur ser jag på verkligheten? Vilken kunskapssyn har jag? Epistemologi heter det. Och sen är det då vilken människosyn jag har. Och där kanske man inte är medveten om och har reflekterat över. Men när jag sysslar då med tränarskap och jobbar med motorisk lärande, då kommer det återspegla sig i mitt sätt att arbeta. Även om jag är omedveten om de här sakerna.
Alltså ett reflekterande tränarskap är någonting som jag framhåller som väldigt viktigt. Alla har vi erfarenheter. Vi gör erfarenheter när vi är tränare. Men sen ska vi använda de här erfarenheterna. Att reflektera över dem och förhoppningsvis då hela tiden utveckla, förfina vårt tränarskap. Jag kommer en tid till. Här är Erik igen. Nu är han 7 år. Han är med mig på ett landslagsläger. Och jag tror Mats faktiskt skötte kula här. Och Erik och jag stod och tittade på. Och då när Erik har sett, jag tror aldrig han har sett rotationskulstötning, i varje fall inte så stora killar som stöter kula, då ville han också stöta kula. Och så vi tog fram någon sten där och sen filmade jag honom. Och han har inte fått instruktion. Det här är ju hans uppfattning om hur är rotationskulstötning då. Det är hur han förstår rotationstekniken i kulan. Det blir någon slags rotationskast av det hela. Men det är, han, det är hur han förstår det här. Hur förstår han kulstötning? Genom att ha stått och tittat på det. Och sen måste han ju avsluta med det där. Man gör någonting bra. Och vill man visa glädje över det. Då kommer man in på någonting väldigt centralt. I lärande överhuvudtaget. Och i motorisk lärande. Alltså, att förstå hur den jag försöker lära förstår det den ska göra. Och då går jag tillbaks till Sören Kierkegaard, en filosof på 1800-talet. Det här är på danska då. Men man kan säga, alltså det han säger, egen översättning. När man verkligen ska lyckas att föra en människa till en bestämd plats, måste man först och främst finna honom där han är och börja där. Sen tillägger han det här då. Det är hemligheten i all hjälpkonst. Man kan översätta med pedagogik i allt lärande. Den som inte kan det här, han inbillar sig när han tror sig kunna hjälpa andra. För att i sanning kunna hjälpa en annan måste man förstå mer än han. Men dock först och främst förstå det han förstår. När jag inte gör det så hjälper min större förståelse honom inte. Alltså en grundtanke i hur jag ser på tränarskap, det är att jag måste försöka sätta mig in i och förstå hur förstår den jag ska träna, den jag ska försöka hjälpa. Och den är egentligen grunden i all pedagogik och allt lärarskap också. Erik, han förstod kula på det sättet. Det visar han, det uttrycker han. För vi sysslar med rörelser i friidrott och idrott. Det är rörelse hela tiden. Som tränare kan jag dra slutsatser om när någon rör sig. Man kan försöka förstå hur den förstår någon genom det sätt den uttrycker sig i rörelse. Sen går jag vidare. Det finns en svensk, Ferenc Martó i Göteborg. Han har sedan 60-talet forskat i det här med lärande. Hur lär vi oss? Det är framförallt då det kognitiva lärandet. Och han har kommit fram till något man kallar då för variationsteori. Och han säger att lärande är att urskilja en variation. Alltså när vi lär oss saker, alltså det är en förändring hur vi erfar, förstår, hur vi uppfattar omvärlden. Och för att vi ska kunna uppfatta någonting i omvärlden, då måste vi erfara en skillnad. Och för erfar vi, eller uppfattar vi ingen skillnad, då är allting som det alltid har varit. Och när man lär sig, då uppfattar man den här skillnaden. Och då förändras en förståelse. Det blir en kvalitativ skillnad i hur man förstår sin omvärld. Så det är ju det här då. Alltså i alla situationer jag befinner mig, finns det massvis med saker att urskilja. De finns framför mig samtidigt. Men det går inte att urskilja allt på en gång. Det finns enormt mycket information runt omkring oss. Utan i lärandet här, och det är jag då som tränare och lärare ska jobba med, det är att fokusera
hjälpa eller ge understöd att kunna fokusera på någon viss sak. Att skilja det från kontexten, sammanhanget. Samtidigt som man urskiljer objektets olika delar och relaterar dem här till varandra. Det där är ju filosofiskt att tänka på. Men grunden är, man lär sig genom skillnader. Och den forskning Martin och hans forskningsgrupp har gjort, de har ju studerat i olika länder hur man lär sig som matematik, språk och så vidare. Och felet man gör ofta är att man visar på samma sak gång på gång. Och då lär man sig ingenting, man ser ingen skillnad. Det är genom sig skillnaden man lär sig. Ja, och det här, alltså de olika aspekterna. De måste alltså uppträda i direkta medvetande hos individen. Och jag måste ju då än en gång återgå och kolla hur förstår den här personen det här. Den kanske inte alls urskiljer det jag tror den urskiljer. Och då är vi inne på kommunikation också. Det är centralt det i lärande och motorisk lärande. Det var en liten ontologisk utflykt som inte är specifikt. Det där tror jag man hittar inte om man bara söker på idrottsvetenskapliga texter. Alltså det gäller att integrera och koppla ihop saker som egentligen inte ligger så nära varandra, men de ligger nära varandra egentligen. Tittar vi på mänskligt rörelsebeteende, alltså hur gör vi, vad det kännetecknar vårt sätt att röra oss som människor. Det är flexibelt, vårt rörelsebeteende. Vi kan ju göra rörelser på många olika sätt. Alltså vi kan rekrytera olika muskler och leder för att utföra samma handling. Alltså jag brukar ju ta, om jag bestämmer mig att nu ska jag dricka vatten ur det här glaset, då kan jag göra det på väldigt många sätt. Jag kan göra på det sättet, då ska jag använda den här handen. Så skulle jag ju kunna göra så här också. Det var lite avancerat. Jag kanske skulle försöka kasta upp vattnet i luften och fånga det med munnen. Alltså, vi har enormt stor flexibilitet när vi ska göra en rörelse. Man pratar om motorisk likvärdighet. Samma rörelse kan uppnås med olika rörelsemönster, muskelgrupper. Det är fantastiskt. Unikt. Jag kommer tillbaka till forskning. Som ser en rörelse utförs aldrig på exakt samma sätt två gånger. Då kan man då kanske opponera sig ut. Ja, men jag gör ju rörelse och så lyckas jag dricka eller vatten. Då måste jag ju göra rörelsen på samma sätt. Gång på gång. Nej, så enkelt är det inte. Stabilt. Då kan man tycka, ja, det är flexibelt och unikt. Och sen är det samtidigt stabilt när det är flexibelt. Vad innebär det? Jo, förmåga att uppnå målet med rörelse kan vi göra gång på gång. Alltså målet, det kan vi uppnå med stabilitet. Sättet vi gör det på att uppnå målet, där är vi väldigt flexibla. Och sen det motoriska systemets förmåga till att lära sig. Det är alltså förmåga att lära oss saker. Annars skulle det vara svårt att utvecklas överhuvudtaget. Och vårt rörelsebeteende är anpassningsbart. Alltså förmåga att anpassa sig och förändra sig för att uppnå handlingsmål. Alltså att anpassa sig även under det att en rörelse sker. Miljön förändras till exempel. Och vi kan anpassa oss till det. Jag kan springa i motvind och medvind. Jag kan springa när jag är själv. Jag kan springa när jag har motståndare runt omkring mig. Jag kanske presterar olika i de olika situationer. Och då kommer jag till ett begrepp. Handlingskompetens. Vad är det jag som tränare sysslar med egentligen? Ja, jag försöker utveckla handlingskompetens hos dem jag tränar. Alltså att vid rätt tidpunkt vara på rätt plats med en optimal dosering av kraft och hastighet. Alltså har man en hög handlingskompetens, då uppnår man det här.
jag ska ta glaset och sen tar jag den där istället då. Då har jag inte så hög handlingskompetens. Eller så missar jag. Eller så är jag en fotbollsspelare som springer på kanten där väldigt snabbt, men jag aldrig där bollen där. Då kan jag inte säga att jag har hög handlingskompetens. Alltså att vara på rätt plats vid rätt tidpunkt med optimal dosering av kraft och hastighet. Och det är samma sak, om jag inte sätter i fotisättningen på ett bra sätt när jag springer, då har jag inte hög handlingskompetens då. Man kan alltså säga att ha förmåga till flexibelt handlande under varierande förhållanden. En idrottare med hög handlingskompetens kan anpassa sitt rörelsebeteende till den situation, till det sammanhang där den utför rörelsen. Och uppnå då det den vill uppnå, syftet med rörelsen. Det är hög handlingskompetens. Får en uppgift här. På hur många sätt kan du röra vid din näsa med pekfingret? Ingen som provar. Ja. Om ni fick, jag räknar ut hur många olika sätt kan du röra näs med pekfingret. Alltså, man kan göra det på väldigt många olika sätt. Och då kan man bara titta på det här med flexibilitet, alltså enheten för handling. Om vi räknar, och vi bortser från fingrarna på handen, så vi har vår axel, vår armbåge och vår handled. Axel, armbåge, handled. De är med här när jag gör den här rörelsen. Det är lederna. Axeln, hur kan den röra sig? Tre stycken riktningar. Armbågen, böjning och vridning. Handled upp och ner. Och så vidare. Och då kommer vi till det här begreppet frihetsgrader. Hur många frihetsgrader har den här leden då? Och slår jag tillsammans de här lederna, då har jag 7 frihetsgrader. Och ju fler frihetsgrader man har, ju större möjligheter har man till att göra en rörelse på olika sätt. Hur många muskler går över de här lederna? Ja, då om vi slår ihop det, då kommer vi upp till 26 muskler. Hur många motoriska enheter? Då går vi in i muskler. Och tittar på muskelfibrer och hur de integreras av en nerv då. Och då blir det väldigt många motoriska enheter här. Alltså totalt antal möjligheter, kombinationer av frihetsgrader inom systemet. Jag sa där att en rörelse upprepas aldrig exakt på samma sätt 2 gånger. Kanske ligger någonting i det, därför att hur jag innerverar då ner på motoriska enheter, det kan jag göra på väldigt många sätt. Då. Alltså anpassa kraften, vilken kraft jag gör det här. Alltså, den här flexibiliteten, det beror ju på att vårt system, vårt rörelseapparat, vårt neuromuskulära system ser ut på det här sättet. Det är möjlighet till massvis med olika lösningar i att röra vid min näsa då. Edwards och framförallt Rosenbaum har forskat om på det här med motorisk kontroll när man tittar på det här med frihetsgrader hur vi gör rörelse. Bernstein, en rysk, en sovjetisk fysiolog, är upphovet till mycket av forskning inom det här området med motorisk lärande, motorisk kontroll, motorisk utveckling. Redan på 1900-talet så forskar han då på Hur gör människor? Hur löser de olika uppgifter? Och han även skapade olika registreringsmetoder. Och här är en då, där man sätter på små lampor då. Och här är en sovjetisk arbetare som står och hamrar. Och det han kom fram till genom att titta på rörelsebanan. För varje slag med hammaren är rörelsebanan lite, skiljer sig lite åt. Och sen blir den mer gemensamt och så träffar personen det den ska träffa med hammaren. Det går upp alltså till det här att en rörelse upprepas inte på exakt samma sätt 2 gånger. Det är hela tiden en variation i det här. Jag kommer tillbaka till början. Nyare forskning, här är ett exempel man tittar en person som går. Och här är registrering då av fotens rörelsebana under gång.
Och på den här axeln är det då vinkeln då, förflyttningen, vad är hastigheten. Och den här punkten, det är när man sätter foten i marken. Och här är då fotens bana. Och då ser man för varje steg jag tar är det en variation i fotens rörelse. Och sen där variationen är minst, det är när jag sätter foten i marken. I min fotisättning. Och det här man då tidigare inom vetenskapen sagt att det här är brus. Det är brus i det neuromuskulära systemet. Alltså det finns som störningar som gör att det ser ut så här. Nyare forskning, där man då utgår från komplex systemteori, säger att vårt system är på det här sättet. Och det är meningen att det ska se ut så här. För det är det som ger möjlighet att vi kan lära oss. Och att vi kan fungera i den miljö där vi är. Därför om jag gjorde på samma sätt varenda gång med min fot när jag går. Och så förändras någonting. Då kommer jag inte att fungera att jag går. Och i varje steg när jag pendlar foten. Så förändras den inre miljön också i mig. Anspänning, vinklar och så vidare. Det var ytterligare en forskning av Botsman. De tittade på bordtennisspelare, forehandslaget. Och här är då en registrering av racketets rörelse i en forehandslag. Och det här sträckade noll, det är när man träffar bollen då. Då ser man här. Långt ifrån bollkontakten. Där är det en stor variation. Om man så registrerar ett antal slag i en slagserie. Stor variation. Och sen träffar man bollen här. Blir variationen mindre då. Och sen blir en större igen. Och då visar det sig att en expert. Det ser ut på det här sättet. En nybörjare. En som inte är lika hög nivå. I forehandslaget. Har en mindre variation här. Och en större variation där. Det är alltså svårare att placera bollen dit den vill. Den här stora variationen i början, det ger experten möjlighet, många fler valmöjligheter, att justera här fram. Har du en liten variation här, då har du inte lika många valmöjligheter. Då är det lite mer slumpartat här fram istället. Alltså än en gång, rörelsebanan när jag gör någonting varierar. Och det är något som vi har med oss, helt enkelt. Vi skapar sådana. Bernsteins forskning då. Några konstaterande han gjorde. Dels det här. Rörelse utförs. Rörelse för är exakt samma rörelsebana två gånger. Det gäller oavsett grad av likhet för situationen. I vilken rörelsen sker. Alltså jag kan göra rörelser, ta det här glaset i olika situationer. Bordet kan ha olika höjd, glaset kan ha olika form och så vidare. Eller jag har samma glas på olika höjder, men det är den här variationen. Även på färdighetsnivå, alltså en som då är expert inom sitt område, en väldigt duktig idrottare i sin gren. Där uppkommer fortfarande den här variationen i rörelsebanan. Hela tiden. Och det har man skön om till exempel att titta då på diskuskaster på elitnivå. Alltså det är en variation hela tiden i deras rörelsemönster. Men det de gör det är att de uppnår det de vill nå. Alltså kunna kasta långt. Och det gör de tack vare att de kan variera sitt rörelsemönster. Även mognadsnivå. Och mognad, det har vi att göra med barn, ungdom, vuxen, gammal. Och det Bernstein kommer fram till. Den här flexibla rörelseorganisationen är ett resultat av rörelsesystemets uppbyggnad. Vi har evolutionsmässigt utvecklats till människor, människoarten. Och det har ju då givit att det här är det som har fungerat för att vi ska överleva. Att vi ska lära oss och kunna fungera i den miljö, i de situationer där vi befinner oss. Alltså den här flexibla rörelseorganisationen. Och det här citatet av Bernstein. Han publicerades först 1967 på engelska. Tidigare var det bara på ryska. Och sen dog han. När han blev känd då dog han.
Men om pentan av resultatet, alltså om man på svenska, övning och eller träning är repetition utan upprepning. Det kan strida helt emot vad man tänker sig. Jag ska göra samma sak på samma sätt, gång efter gång efter gång, då blir jag bra. Träning, repetition, träning är repetition utan upprepning. Vi ska fortsätta in i det här, vad det får för konsekvenser så småningom. Ska vi se. Ja, det Bernstein titta på, han kunde som identifiera tre nivåer i hur koordinationen förändras när jag lär mig något. Det första han pratade om, det är att du fryser frihetsgraderna. Skapa kontroll genom att minska rörelsens frihetsgrader. Och det kan ju tänka, om man ser någon som ska åka skidor första gången, hur ser det ut? Väldigt stel. Om vi vet, jag kan ju göra rörelser på väldigt många olika sätt. Jag har många frihetsgrader, jag kan ju liksom så här. Men för att försöka få kontroll över kroppen, då fryser jag frihetsgraderna. För annars kan jag inte kontrollera det i början. Lika att man ser, jag ser i tennishallen, det kommer folk och surva då. Sen är det, man gör så här då, istället för att göra rörelsen och utnyttja de möjligheterna. Alltså man fryser frihetsgraderna för att få kontroll. Sen, när man fortsätter då, och övar sig, så bör man utforska frihetsgraderna. Man vågar släppa på den kontrollen genom att använda mer frihetsgrader. Det är ju en risk med det här. Det är att jag misslyckas. Jag kanske faller omkull då. Men då börjar jag upptäcka vad som går att göra. Och slutligen kan man nå hit då, när man blir expert på sitt område. Man kan nyttja frihetsgraderna. Alltså man finner en balans mellan flexibilitet och begränsning av frihetsgraden. Nyttja fria krafter, pratar Bernstein. Och det kan jag som översätta, alltså det är mycket det här med det excentriska. Stretch-shortening-cykeln. Det gäller att slappna av i rätt moment och sen vända en rörelse. Och då nyttjar man fria krafter. Ungefär ska jag göra ett counter-moment-hopp. Alltså för att kunna hoppa högt, jag gungar ner och sen vänder jag. Men om jag då spänner mig neråt, då utnyttjar jag inte fria krafter. För fri kraft är att dra gravitationen. Och får oss att ladda musklerna då. Det är därför det ser så lätt ut då, när en expert gör någonting. Som behöver inte ta i. Jag brukar ta en liknelsen. Du har en gunga. Och så sitter någon i gungan och jag står här och ska hjälpa till. Så blir fart i gungandet då. När är det bäst just så här, nyttja frihetsgraden? Är det att jag ska, när gungan kommer mot mig, ska jag springa fram mot gungan då och trycka till? Nej, det är inte bra. När börjar jag som gemenskraft? Det är när gungan kommer i nollpunkten. Och då skjutsar jag till. Man ska lära sig det här. När sätter jag in då kraften till exempel? Vi var aldrig så långa som föräldrar. Vad sa du? Vi var aldrig så långa som föräldrar, utan vi fick ta honom på min väg. Ja, precis. Men det är tanken alltså att nyttja. Och det här då, Bernstein, han resonerade så att det går åt det här hållet. När man är nybörjare är man där, sen kommer man hit och en del kommer dit. Nyare forskning har ju testat hans hypoteser. Man har gjort det på många olika idrotter. I olika situationer. Och de har ju nu kommit fram till att det är inte riktigt som Bernstein sa. Alltså de här olika nivåerna, de finns. Men det går inte bara till ett håll. Nybörjaren, den laborerar här då. Men sen om man kommer vidare och kan börja kalla sig expert, då kan man hoppa fram och tillbaks. Alltså experten använder ibland att frysa frihetsgrader, för det är det optimala i just den här situationen. Och ibland är det mest optimala att nyttja dem. Det är det som då kännetecknar experten. Att den hela tiden kan anpassa sin rörelse efter de krav som ställs på personen. Så där måste man ju som... Det händer alltid så mycket i forskning. Man försöker
titta, överbevisa och se, stämmer en hypotes, stämmer det här, och så tittar man vidare. Så här kan man identifiera, men idag pratar vi om det här då, att man växlar, man är expert så växlar med de här nivåerna. Då är nästa fråga, hur gör jag för att ge möjlighet till någon att komma hit och kan växla? Ja, jag kommer dit. Den sista kvarten. Jag går in på ett annat. Det är några personer här som har forskat, som har tagit upp, som ligger till grund för att få en helhetlig bild av det här med motors lärande. Och en annan, det är Gibson, en psykolog, som grundade den ekologiska psykologin. Det här är hans stora verk. Och sen dog han. Det är tydligen alltid som skriver sitt verk sen dör. Och han tittar just på det här med perception, framförallt visuell perception, alltså vår syn. Vi människor, vi är väldigt beroende av vår syn när vi ska röra oss och göra saker. Och han kommer fram till att vårt perceptuella system, det finns ständigt tillgång till information att ta in av ett syftesdesignat perceptuellt system. Alltså än en gång, evolutionen har gjort att vi har ett visuellt system som fungerar på ett visst sätt. Och det är syftesdesignat. Det är designat för ett visst syfte, att vi ska överleva, helt enkelt. Och förstår man sen mer av det här, ja, det är bara kopplat då mot idrotten. Idrotten, då överlever man på ett annat sätt än vad stenåldersmänniskan gjorde. Men överlevnaden av denna, alltså mekanismen av hur vi beter oss, det är fortfarande samma. Det här är också ankonstant, perception och handling är ömsesidigt beroende av varandra och bör studeras tillsammans. Det finns ju fortfarande där, men tidigare, alltså på studierna, experiment med visuell perception i ett laboratorium, man skollar bort, det var så långt ifrån verkligheten. Och han menar, vi måste titta på hur vi fungerar perceptuellt i den miljö där vi verkar och är. Man studerar bland annat flygare under andra världskriget, och då störtade de ibland. Man kunde förstå varför de störtade. Man kom fram till, det var visuella perceptionen. De fick fel information och då styrde det direkt deras handling. Och det, då flög de in i ett berg. Därför de fick en information i sin syn som gjorde att de gjorde på ett sätt som inte var optimalt. Och aktören och miljön förstås bäst som ett system. Vi kan inte särkoppla vår perception och våra handlingar. Handlingen, action perception, pratar Gibson. Alltså, handlingen, den motoriska handlingen och perception. Då måste vi studera och träna och lära oss tillsammans. Vi kan inte särskilja. Affordanser, har ni hört det ordet? Har ni använt det av det ordet? Ja, därför det är ett ord som Gibson uppfann. På svenska blir det affordanser. Affordance. Alltså vad det är vi varse blir. Alltså perceptionen, då är ju varse blivning, det är som ett första steg som kommer in i oss. Det, på synen eller hörseln. Affordanser, det är alltså vad saker erbjuder mig. Och då, den här informationen upplevs i aktörsrelevanta termer. Vad det erbjuder, inbjuder eller kräver aktören att få någon handling. Här finns en stol. Den erbjuder mig att sitta. Om jag var ett spädbarn eller ett barn som kröp, vad skulle stolen erbjuda mig då? Att ställa sig mot kanske. Den erbjuder mig inte att sitta. Trappan här erbjuder mig att gå. Om trappstegen hade varit så här höga, då erbjuder trappan mig inte att gå. Och det är kopplat till mig. Alltså i mina förutsättningar, mina erfarenheter. Man kan säga, vad har jag för, när vi pratar om träning, alltså vilket träningstillstånd har individen? Kan jag springa över de här häckarna? Eller måste jag hoppa över dem? Och det är alltså en direkt koppling mellan perceptionen och handlingen. Ja, det här är det jag pratar om. Alltså det vi varseblir när vi tittar på ett objekt är dess affordanser och inte dess kvaliteter.
Alltså, när vi tittar på en boll, säger Gibson, det är inte att vi varsågod dess dimensioner, färg, täthet och avstånd. Bollen varsågod i termer av dess affordanser till handling. Likadant så har jag har ett antal kulor här framför mig. Ja, den där kulan, 7,25 kylskulor idag, den erbjuder inte mig att stöta idag, för jag är ju så svag. Jag tar hellre en 3 kilos. Samma sak med bollen. Den här är vi att sparka. En gång min son Erik när han var liten kom ner på friidrottsbanan första gången. Då hade han fått bollar att sparka hemma, så ser han en medicinboll. Stor boll ligger där, va? Vad gör han? En boll erbjuder mig att sparka, så han springer fram och sparkar. Resulterat att han faller handlös baklänges och börjar gråta. Han såg inte, den erbjuder honom att sparka, men han hade inte erfarenhet av att det var en medicinboll som vägde ett antal kilo. Och därför är då affordanser samtidigt både objektiva och subjektiva. Subjektiva är att det relateras till mig som person. Och objektiva är att alla ni har det här erbjuder er någonting. Någon kanske erbjuder då att sitta och snurra runt på. Och så vidare. Och det är samma sak om vi då i relation till andra människor. Om man tänker kampsport, vad erbjuder mig då Tyson, vad erbjuder han mig? Jo, jag håller mig därifrån. Jag går inte upp i ringen med oss. Så tänk som tränare på hela affordansen. Vi använder olika träningsmedel. Alltså olika träningsredskap. Vad erbjuder den här häcken, den här medicinbollen? Det är ju likadant med ribba på en viss sätt. Vad erbjuder den här individen som nu ska göra någonting? Är det att springa under, riva eller hoppa över? Alltså, individens referensram specificerar affordanser, unika för varje individ. Därför är det så viktigt då, att börja fundera på det här. Och använda då Gibsons ekologiska psykologi i tränarskap och i motoriska lärande. Och det handlar om, det är rörelseproducerad information. Vi sysslar med rörelseproducerad information. Gibson säger alltså, aktören, individen och perceptionen. Perception, action, måste man titta på tillsammans. Och perceptionen, den uppstår genom att jag rör mig. Alltså, iakttagare rör sig relevant relativt till miljön, och detta genererar då ett globalt optiskt flödesfält information. Och det här är ju kopplat när vi pratar om det visuella. I den punkt som iakttagaren rör sig. Alltså, när jag går omkring här, då genereras ett optiskt flödesfält runt omkring mig som kan förändra mitt sätt att handla. Sen är det ju så här att när jag står still så kan jag fortfarande röra mig. Jag kan röra huvudet. Jag kan röra ögonen. Och det är också rörelseproducerad information. Och den här optiska flödesfältet, det stämmer överens med formen och riktningen på iakttagarens rörelse. Så att jag genom att jag rör mig genererar jag perceptionen. Alltså det här sambandet. Och det här optiska flödesfältet i sin tur används då av iakttagare för att reglera med vilken kraft nästa rörelse ska kontrolleras. Detta i sin tur genererar ett nytt flödesfält. Alltså jag går här och rör mig. Oj, titta, jag behövde som inte tänka. Jag såg den där stolen lite här och då gjorde jag en förändring. Tänk. När ni tränar dem, de gör saker. Och när de gör saker förändras deras optiska flödesfält. Och hur det här rör sig ändras, då ändras deras sätt att kontrollera rörelsen. Det är som, kan man ju vara påverkad eller ha brist på information, då kanske man springer rakt in i en vägg. Om man inte fattar att det är en vägg, till exempel. Och det är det här som är
ja, som jag pratade om. Rörelseproducerad information. Hur skapar vi den och ger den aktive möjlighet att arbeta med rörelseproducerad information? Det här var ju så tragiskt när man bara drar ner inom skolan. Man bara pratar om teoretisk slöjd liksom. Och likadant inom ämnet idrott och hälsa. Man ska lära sig hur man motionerar. Ja, men idrott är rörelse. Det handlar om rörelseproducerad information. Jag kan ju som inte utvecklas genom att jag sitter och bara tänker på att ja, jag ska bli bra att motionera. Jag måste ju göra det också. Alltså, perception X, perception och handling. Din perception är ditt val av handlingar. Dina handlingar strukturerar din perception. Och det här ska vara inte särkopplat i träningen. För det är unikt för varje individ. Och sen måste man som tränare bara förstå vad är unikt i den här grenen. Hur ser den här kopplingen ut? Och ska jag då lära och utvecklas, då måste jag hela tiden ha kvar kopplingen. Jag kan inte särskilja. För då kommer jag lära mig någonting annat än vad jag är ute efter. Nu ska vi ta ett klipp igen. Det här är Sanna 2009. Avlastad löpning. Det är upphängt med elastiska linor. Ganska nära ett sprintsteg. Hon springer här med... Jo, det är 26 km i timmen som hon hade skrivit upp. När jag kollar löpningen, hon springer kanske ungefär 6-8 sekunder på den här stället. Kontakttiderna ligger under 100 millisekunder. Flygtiden, alltså i luften, 130-150 millisekunder. Och frekvensen mellan 4-4,5 hertz. Och det ligger på vad man har i sprintlöpning. Tobbe och jag har jobbat några år tillsammans. Med Sanna igen, med de var skadade. Och då är det ju hitta lösningar, perception och handling. Hur kan jag förändra miljön och göra rörelsen trots att den egentligen inte går att göra? Hon kan inte, vid den tiden, hon kunde ju springa på det här sättet. Avlastningen är kring, alltså det kunde variera mellan 20-50% av kroppsvikten då. Man fick ställa henne på en våg helt enkelt, när hon upphängs. Och det här, att jobba på det här sättet, det grundas i det synsätt jag pratar om. Det finns alltid möjligheter om jag har som en grund i hur mänskligt rörelsebeteende fungerar. Hur kan jag förändra ramförutsättningar men ändå hålla kvar det som är kritiskt i rörelsen? Och det kan man översätta till när du tränar yngre. Man kan prata om i friidrott, vi har prognosstrukturer. Vi vet, alltså, ska du kasta så här långt, ja, en utkastvinkel och en utkasthastighet. Vad kan jag ändra på? Ja, jag kan ändra på redskapets vikt. Så att även om jag då inte med tävlingsredskapet klarar av det, kan jag göra med ett lättare redskap, exempelvis. Och då behåller jag den här kopplingen i rörelsen. Alltså, då ser man, om man tar en medicinboll som är för tung, och ser att de kastar ett inkast, och den är för tung, då blir det ingen inkast. Då måste jag ändra så att individen gör det den ska göra. Det gör ju samma hur mycket jag sitter eller står och ger instruktioner att du ska göra så här. Därför systemet kan inte göra det. Jag måste ändra saker för att uppnå det. Och då kommer vi in på systemteori här. Det här med självorganisation. Inom systemteori då pratar man om ett systems möjlighet att självorganisera sig. Jag pratar nu om system. Människan är ett system. Och vi har möjlighet att själv organisera våra rörelser. Jag som tränare är inte den som organiserar. Jag skapar möjligheter, förutsättningar till att en rörelse uppstår. Vi har alltså en syn på verkligheten där och på kunskap. Alltså, specifika stabila beteendemönster som uppstår under vissa förhållanden som kännetecknar en situation. Sanna hängdes upp vid löpbandet. Då skapades förutsättningar så att det gick att självorganisera sig till ett sprintsteg.
Det komplexa dynamiska systemet kommer att förändra sitt beteende när det når en instabilitetströskel. Alltså, när vi gör rörelse så kommer man i något ställe till instabilitetströskel. Det är ungefär som du springer på platt, på slät mark, och så springer du allt vad du kan. Och det fungerar. Och sen springer du i nedförsbacke som lutar lite grann. Och det fungerar. Och så börjar du luta för mycket. Då längre springer du inte med ett sprintsteg. Då kommer du springa och bromsa istället. Rörelsen själv organiserar sig till de här förutsättningarna som finns. Alltså, det finns en stabilitetströskel där man går från det ena rörelsebeteendet till det andra. Och det här kan vi använda löpbandet igen som exempel. Ställer ni på ett löpband och sen kan jag ställa mig och vrida på hastigheten. Då ställer vi in hastigheten så börjar man gå. Det fungerar. Sen kommer man i en fas där det inte fungerar att gå och det fungerar inte att springa. Alltså systemet befinner sig i förgrening. Och sen ändrar jag lite på hastigheten och då kommer jag in i jobb. Jag själv organiserar sig. Då kan jag öka ännu mer. Så jag börjar köra sprintlöpning till exempel. Och så kan jag gå ner. Men det är inte... Jag kommer in på det här med icke-linjärt beteende. Alltså det är inte linjärt, utan det är så att göra på det sättet, hoppar man till ett annat. Systemet själv om det är inte jag som... Jag kan ju stå och säga, spring nu, spring nu! Det går inte att springa, men hastigheten stämmer inte överens med mina förutsättningar för att springa. Då är det här viktigt i det här synsättet. Systemets öppenhet ger möjligheter till kvalitativa förändringar. Och det är ju det vi vill uppnå i det motoriska lärandet. Man lär sig en teknik, det blir en kvalitativ förändring. Och för att systemet ska kunna förändra sig måste det vara öppet. Och öppenhet mot sin omgivning. Jag tror ni alla har upplevt, kanske framförallt barn. De är så direkta, de bara gör. Och så börjar de bli tonåringar. Och jag kommer ihåg, vad hörde jag ofta då på friluftsgymnasiet? Man skulle göra en ny övning, ändra någonting. Det går inte, jag kan inte. Det känns konstigt. Ja, men det är självklart, någonting jag gör första gången kommer alltid kännas konstigt. Men det är ju det som är ett tecken på att jag har gjort någonting annorlunda. Det är det bra att det känns konstigt. Alltså, det är en skillnad då. Man uppfattar en skillnad. Då har man det här då, öppenhet. Alltså, har jag någon som har den inställningen, då måste jag ju komma över det. Så man blir öppen för förändring och instabilitet. Och då kommer jag på icke-linjärt beteende. Alltså de här plötsliga förändringarna. Också systemteori. Och systemteori, det kan appliceras på både levande system och människan. Det kan även appliceras på gaser till exempel. Hur reagerar de i olika tillstånd? Och så vidare. Och det icke-linjära beteendet. Alltså det sker inte över tid och kontinuerligt. Det vet man vi lär. Det är inte så här. Utan det kan vara så. Och sen bara så. Och sen kanske så. Och sen så. Alltså det här med att plötsligt så fungerar det. Icke linjärt. Plötsliga förändringar. Alltså det som var tidigare mjukt och förutsättbart förändras plötsligt. Alltså, förändring som slår på en systematisk övning, ökning av värdet på en specifik variabel. Vi tänker igen på löpbandet. Vad är det som kontrollerar mitt sätt att röra mig på löpbandet? Hastigheten på bandet. Det är den variabeln. Och det kan ju vara en väldigt liten förändring som ger ett stort utslag i förändring i rörelse. Från att jag går till att jag bara joggar. Och det är ju samma sak i träning. Och motoriskt lärande. Hitta den här impulsen. Ge impulsen vid rätt tidpunkt till den jag tränar. Då kan jag få en stor förändring. Sen kan jag hålla på. Vi kämpar och jobbar. Ingenting händer. Därför man kommer inte till den här. Man hittar inte den här variabeln som behövs förändras. Icke-linjärt beteende. Det har vi alla sett. Som har varit i kontakt med barn. Ett barns beteende brukar vara mycket icke-linjärt. Man kan sitta vid matbordet
Och det är, det är jättekul. Och sen bara, pang! Gråt och skrik och tandagnisslan. Och sen slår du tillbaks till att vara jätteglad igen. Det är icke-linjärt beteende. Och man kan inte som, jaha, vad hände nu då? Att du fick inte skeden. Så du vill ha. Eller något. Vi kommer tillbaka till Erik här. Jag är hemma hos dig kvar. En midsommarafton. Erik, första gången, det är en windsurfingbräda han får möjlighet att vara ute i vatten. Han är 4 år här. Och nu kommer han att utforska stabilitet och instabilitet. Jag står på stranden och filmar. Jag har ju varit så skadad när jag står stan, så jag har ju liksom filmat saker hela tiden. Och sen använt i undervisning. Men här, ja. Han har blivit uppmuntrad helt enkelt att kliva upp på den här. Och sen tror jag att jag står här och filmar och säger, men gå lite på brev. Och då går han lite och då upptäcker. Han säger, han upptäcker. Så börjar han utforska. Hur fungerar den här vindsutbredningen? Hur fungerar den här med stabilitet och instabilitet? Ja, det gick ju att göra så. Oj, ja, men det är lika. Och han kommer även då prova, det här är ju som ett barn gör, de försöker prova sådana här, han provar att hoppa av. Rörelseproducerad information, va? Det här har jag aldrig kunnat lära sig genom att bara sitta och tänka på det. Här fortsätter han, nu börjar han känna sig säker, va? Nu känner han sig ganska säker här. Och sen är han säker, men oj då, man kunde inte vara så säker. Utforska hela tiden. Han utforskar stabilitet och instabilitet. Det är det man vill få dem att träna till, utforska det här. Ta ut gränserna, gå utanför sin bekvämlighetszon, va? För att det ska bli en förändring. Och då har man alltså sökstrategier, instabilitet och risk. Alltså sökstrategi, det sätt på vilka aktörer utforskar den perceptuellt motoriska arbetsrymden. Då har vi där arbetet. Det finns en arbetsrymd, jag befinner mig i den. I det sammanhang jag är. Jag har uppgift och miljö. Och sen ska jag som tränare skapa förutsättningar för individen att utforska det. Men i det här utforskandet är det dubbla kontrollproblemet. Alltså man vill då söka uppgiftslika lösningar för koordinationen av rörelsen. Och samtidigt försöka kontrollera systemet. Koordination och kontroll hänger alltid samman. Och stå på bredan där. Jag måste försöka koordinera. Jag har alla de här frihetsgraderna. Och hur löser jag det? Och så ska jag kontrollera så jag inte ramlar av. Då är det här synsättet. Att lära att känna systemets instabilitet kan vara bästa strategi för att förstå en ny rörelseforms stabilitet. Men det finns en kostnad, en risk i det här, förenat med rörelseinstabiliteter. Det kan vara det som rör till vilken grad en lärare närmar sig instabilitetsgränsen. Om Erik i första gången klev upp på den här, skulle ramlat, pang och ner i vattnet och slagit sig. Det är en risk. Så måste, som tränare gäller ju att hitta den här balansen och veta den jag tränar. Vad kan gränserna finnas här? Så att den känner sig trygg. Att våga närma sig stabiliteten för att hitta en ny stabilitet och kunna prestera. Och det här med risk, det är ju även psykosocialt. Alltså är det en miljö där man då skrattas åt om man ramlar omkull eller om man misslyckas. Det är ju också det en risk då, som gör att man inte vill närma sig det här okända. Och då kommer vi på ett annat ganska nytt begrepp, icke-linjär pedagogik. Alltså när man jobbar medvetet med motoriskt lärande utifrån det här icke-linjära, att se på komplexa system. Alltså, den lärande hittar koordinationslösningar. Det är inte jag som tränare som ger lösningar. Jag skapar förutsättningar att utforska och hitta en lösning. Och det är produkten av självorganisation.
Variation i rörelseutföraren värderas som en del i lärandeprocessen. Då kan vi koppla tillbaka till Martin, som inte alls är på motorisk lärande. Alltså vi lär oss genom skillnaden. Viktigt att understöda självständighet genom sökande, upptäckte och nyttjande av begränsning. Alltså det är också ett förhållningssätt som tränare då. Att jag skapar förutsättningar, jag skapar förhållanden där individen kan söka, upptäcka och nyttja olika former av begränsning. Ja, här är lite olika källor. Det kommer mer och mer forskning. Och så när jag på mitten på 90-talet började försöka sätta mig in i det här, då var det fortfarande inte mycket publicerat. Då har det senaste fem åren ökat väldigt mycket. Så här får man bara säga att ja, det här fungerar ju faktiskt i praktiken. Och sen Gibson, han pratar om perceptuell förmåga. Alltså när vi lär oss, när vi utvecklas, då utvecklar vi vår perceptuella förmåga. En idrottare ska utveckla det. Att utveckla en färdighet innebär lärande att välja relevant information ur kontexten och använda den informationen för att styra dina handlingar. Alltså om jag fokuserar på fel information när jag ska göra en rörelse, då kommer jag aldrig få rörelsen att fungera. Det är ungefär som titta inte på bollen när du ska få till den. Är det optimalt? Nej, kanske inte är. Man måste förstå vad är det kritiska i det jag jobbar med. Och hur får jag dem att upptäcka den här informationen och använda den? Alltså det här presentera förmåga utvecklas då genom lärande. Man utger mer eller finare information. Alltså dynamiska egenskaper. Som tränare jobbar med det här egentligen hela tiden. Du tränar dig på att kunna plocka ut dynamiska egenskaper ur de du observerar. Och det kan vara som att man lär sig, så man kan som se, nu har du ont i benet va, i vänstra benet. Sjukgymnaster brukar väldigt vara på där, när någon kommer att gå va. Så tycker man själv att man går så väldigt bra. Så säger man, ja du har ont i hälsenan va. Ja, hur visste du det? De har lärt sig att plocka ut sånt. Urskilja information under svårare förhållanden. Det är inte alltid situationen är optimala för att urskilja information. Stress är ju en sån sak till exempel. Det kan ju bli svårare för att du får tunnelseende när du blir stressad. Det gäller att vara optimalt tunnelseende. Du får inte ha för vitt seende och inte för sent om du ska använda information. Urvalet av information bestäms av intresse. Om man inte är intresserad, då bryr man sig. Uppmärksamhet och perceptuell förmåga. Då måste man ju även tänka på de här sakerna när jag som tränare skapar ett träningspass till exempel. Nu kommer jag på Sjöldhån. Den som kanske har gått längst i att försöka koppla ihop systemteori, Gibsons synsätt, Börsens synsätt och titta då i olika idrotter hur man då ska lära sig optimera lärande. Och här är några saker ändå. Alltså betydelsen av fel. Det här att prata om fel. Alltså om vi pratar om att det är bra med variation, vad är då fel och vad är rätt? Alltså fundera kring det. Att bana en rörelse, det ger ju då ett felaktig grundställning. Alltså en rörelse är ju förändras, den upprepas inte två gånger. Jag syns det är inte bana rörelse, vad banar jag? Ja, man banar att man får synapskopplingar när man gör saker, alltså man stärker. Men jag banar ju någon slags förmåga att hitta lösning, att vara variabel egentligen. Frysa, släppa, nyttja, finsgrad. Vad är idealteknik? Finns det en idealteknik? Alltså, det Sjöldhån säger, ja det finns det här man ser som normen. Men sen måste vi titta på varje individ. För varje individ är unik. Och även, han har till exempel som doktorsrande tittat på diskuskast.
och så hög nivå i Tyskland. Och han säger att varje diskusvass rörelsebana skiljer sig, men de kastar långt. Och det, han sätt att se det, ja, det var idealet, men den som är duktig hela tiden kan få det här att anpassas och uppnå det den vill upp. Det är inte att göra rörelsen på samma sätt, i varje fall inte friidrott, utan det är uppnå det man vill. Sen finns det vissa idrotter där man bedömer själva, alltså konståkning och gymnastik, då ska rörelsen göras på ett visst sätt. Men även där är ju det här grunden. Fokus på skillnaden mellan rörelser. Han pratar också, det här är väldigt intressant. Martin och Sjögård, de har aldrig nämnt varandra. Jag tror aldrig de har läst varandras arbete. Men de kommer fram till vikten av skillnader i lärandet. Vi lär igen att uppfatta skillnader, säger även Sjögård. Och då säger han, det är förmågan till anpassning som betonas, inte rörelsen i sig. Alltså att man fokuserar på anpassning. Och det här är en paradox när jag verkar som tränare. Därför jag behöver förstå rörelsen väldigt noggrant. Jag måste veta allt om rörelsen. Men sen när jag jobbar som tränare med de jag tränar, då är inte rörelsen i sig jag ska hålla på med. Det är så lätt, jag vet själv, att man bara pratar i rörelsen till dem man tränar. Men det är inte det optimala i det här synsättet. Jag ser att tiden går här. Rörelsefluktuation, alltså att rörelsen varierar hela tiden. Det ses som något inneboende då i rörelsesystemet och nödvändigt för att adaptera, att kunna anpassa sig. Det här är jag redan pratat om. Alltså, trots massvis med upprepningar så finns det kvar de här fluktuationerna i rörelsen. Och det har man då sett genom att studera experter som gör en rörelse. Jag har gjort den här översättningen. Det vi ska försöka jobba med är slumpartad oordning. Att tillföra den till rörelsen. Det låter som ska vi köra med något slumpartat och en oordning när vi försöker uppnå en stabilitet. Men det ger då att den lärande får en större potential av lösningsrum. Vi har mer alternativ att hitta lösningar genom att jobba med en slumpartad oordning i rörelseuppgifterna, i träning. Alltså, och då får man inte luras av det här. Alltså prestationen i inlärningsfasen, den kan vara då lägre har det visat sig när man jobbar med slumpartad oordning. Alltså om man jobbar enligt ett gammalt synsätt med att man ska göra på samma sätt, då kan jag få ett snabbare resultat. Men så har det visat sig i fasen, prestationsfasen, då har de här som har jobbat enligt det här synsättet, de hittar lösningar och fungerar bättre i till exempel i en tävlingssituation, i en stressad situation. De har alltså en större rymd av lösningsmöjligheter. Man får inte luras av att få ett snabbt resultat. Alltså, vad är målet med det motoriska lärandet? Hjärnan lär sig på skillnaden. Det här kan man säga är en bild av hans differentierade lärande han pratar om. Alltså att vi har ingen idealteknik, utan det finns som en rymd här av möjliga tekniker att göra. Och sen hoppar du då i träningen mellan den här slumpartade oordningen. Det varierar hela tiden uppgifterna som den som tränar, den som ska lära sig hur utvecklas får. Det klassiska, det är ju det här. Övande. Man övar samma sak för att uppnå den här måltekniken, så ska man göra på samma sätt. Här är då en metodisk övningsordning. Det är lite mer variation. Ja, först gör jag några sådana, och sen så gör jag så, och så gör jag så, och så kommer jag dit. Men skillnaden, jag lägger på den här på en gång. Variation inom rörelseuppgiften, det är det klassiska vi sysslar med. Variera viktiga parametrar för att stabilisera invarianta parametrar. En invariant parameter är ju någonting som är beständigt. Men, det själv hon säger, variation mellan rörelseuppgifterna. Alltså, nu ska vi göra
någon slags häckhoppningar. Ja, varje gång jag gör hoppet ska jag göra lite varierat. Skillnaden kan ju vara att jag gör en serie, jag hoppar över häckar på det här avståndet. Så nästa serie hoppar på ett annat avstånd. Sjölund, han skulle sälja häck, varje häck på olika avstånd och höjd istället. Så varje hopp är en variation i sig. Alltså då är det variation mellan rörelseuppgifterna. Här är det inom rörelseuppgifterna. Här är ett förslag då från Sjölund. Alltså hur man kan jobba. Det här kanske många jobbar efter utan att ha reflekterat över det. För man märker att det fungerar. Kasta om ordningen slumpmässigt i övande och rörelsefärdigheter. Slumpartad och ordning. Men behåll kopplingen perception och handling. Ta inte bort den. Alltså minska inte informationen eller ta bort informationen från det där. Förenkla däremot information. Det är en viktig skillnad. Och då är frågan, hur ska del och helhet användas i rörelsen? Alltså om jag bryter ner en rörelse, en övning, så att jag tappar den här kopplingen. Det är inte bra. Sen måste jag alltså tänka hur varierar övningarna och framförallt vad är det centrala som ska uppnås i slutändan. Här är då, alltså förstärka fluktuationer. Variera start och slutförhållanden för rörelse. Det finns oändliga möjligheter. Förändra rörelseutslag. Förändring av rörelsens tidsmässigt vad gäller relativ och absolut rytm. Så att alla ni har ett övningsråd av övningar. Och ni har hur många möjligheter som helst att variera. Det är bara att tänka igenom vad är jag ute efter. Om den lärande sitter fast. När man tränar och fastnat, det går inte framåt. Det finns det strategi. Och då är det attraktorer. Man pratar i systemteori om attraktorer. Gång, löpning, eller gång, jogg, sprintlöpning på ett löpband. De är tre olika attraktorer. Man dras mot de här attraktorerna och som ger ett visst rörelsebeteende. Då kan man försvaga en existerande attraktorstabilitet genom att använda variation i rörelsen. Jag kan ju till exempel sätta på en viktmanschett på ena foten och inte på den andra. Då stör jag systemet så att det kanske gör den här förändringen. Det självorganiserar sig på något annat beteende. Störa systemet från en existerande attraktor mot ett mer funktionellt rörelse. Alltså det är, vad är det som kontrollerar rörelsen? Börja fundera i det. Den där hoppar jag. Den där får ni läsa själv. Här kommer något jag vill. Wolf har studerat uppmärksamhetsfokus. Och hur påverkar uppmärksamhetsfokuset rörelsebeteende? Och det har att göra med hur vi instruerar. Man kan prata om inre fokus. Man fokuserar på rörelsen. Man har ett yttre fokus. Fokusera på effekterna av rörelsen. Och det, hennes forskning har att titta på olika idrotter man ska prestera. Det är det här det som är gynnsamma. Alltså att jag instruerar, jag försöker skapa ett yttre uppmärksamhetsfokus som jag tränar. Man fokuserar på effekten av rörelsen. Fokuserar jag på inre, på rörelsen i sig. Då börjar jag tänka i min egen rörelse. Det leder till att jag medvetet börjar försöka kontrollera och då förhindrar jag självorganisation. Och det inverkar negativt på automatisk rörelsekontroll. Här alltså, om jag fokuserar på effekten, då ger man rörelsesystem möjlighet att självorganisera sig. Det kan ju vara, jag kan ju säga, nu ska du skapa, röra armen så du får den här vinkeln i armbågsleden. Så blir det inre fokus. Istället för att säga att du ska röra armen dit mot där. Du ska snubba den här. Det är som att jag står och håller upp någonting. Sparka på den här. Istället för att säga lyft. Så du får en höftvinkel och sen en knävinkel på det sättet. Och det måste man som tränar sig på. När man funderar hur instruerar. För en gång den här paradoxen. Vi vill förstå rörelsen. Det är mekaniskt. Men vi ska inte instruera av biomekaniken.
utan effekten av det. Erik, 7 år, försöker lära sig jula. Jag vet inte hur det kom. Jag tror att han såg nog Sanna och Jenny göra någonting. Och då tejpar vi upp här markeringar. Han ska sätta händerna på linjen och sen försöka få fötterna på de där markeringarna. Och sen får han en modell här som visar hur han ska göra. Och sen håller han på här och övar. Och sen går jag därifrån och då frågar han, kan jag få ha kvar kameran? Så han håller på. Han får inga mer instruktioner här. Så här håller han på att filma själv. Det visste jag inte. Han bara... Så här är då sista. Ja! Så där upptäckte jag efteråt när jag tittade på vad han hade filmat. Men det är ju självinstruerande här. Nu är det näst sista bilden. Här, alltså... Möjligheter och begränsningar. Här är också då Sanna, hon kunde ju inte göra häckövningar. Hon är upphängd. Sen är det en expanderband här som någon står och drar i. Och sen står jag och håller här. Och så lutar hon sig framåt. Och hon vet inte när jag släpper. Jag kommer bara släppa. Det är inget kommando. Och sen ligger det här emellan en skumgummiribba. Och så ska hon kicka mot den som en häckattack då. Så hon är lite lättare och så ska det bli fart i rörelsen och sen ska komma och vänta på. Så där släppte jag och sen ska hon klicka och känna en rörelse framåt. Alltså möjligheter och så jobbar jag med olika begränsningar för att få en rörelse någon som ska likna häckattacken trots att du kan göra häckattacken. Och då kommer jag till kontentan med allt. Det är den här modellen. Newell, 86 började bygga upp den här och sen har det utvecklats och sen har jag bearbetat den till viss del. Och som tränare, tänk i de här, du har uppgiften, du har en uppgift du har. Och du har en målförhandling, det finns ramar och regler. Du bestämmer ju den här övningen på det här sättet. Sen har du miljö, global och lokal. Global, ja, det har en viss gravitation på jorden till exempel. Lokal, det sker alltså... förändringar på ett närmare plan. Det kan även vara miljön att du befinner dig i en grupp och så vidare som kan påverka miljön. Och sen har du organismen, alltså individen. Och där blir det ju då indirekt strukturella och funktionella förändringar genom att du tränar. Och det påverkar också vilken koordinationsform som kommer ut. Så att om jag är upphängd eller inte upphängd, ja då blir det en viss form av koordination. Om jag ställer häckarna på ett visst avstånd, då blir det en viss form av kombination jämfört med om de står på ett annat håll. Och i princip är det att jag laborerar med de här tre senare. Sen behöver jag inte göra så väldigt mycket. Det, genom att göra det så får individen möjlighet att utforska den här perceptuella motoriska arbetsrymden. Och det viktiga är att behåll kopplingen mellan perception och handling i träningen. Så ta de övningar ni använder då. Vad jag undrar, och så kan man då göra de här variationerna. Bara fundera, vad består den här kopplingen i? Hur kan jag instruera och ge feedback genom att ge den aktive ett externt uppmärksamhetsfokus? Alltså att instruera. Jag hade till exempel om man gör sådana här kickövningar i häcklöven. Vad ska jag säga då? Och om jag står framför det, visa mig fotsulan. Jag behöver inte... Gör jag så här, ballett, då visar jag inte fotsulorna för mig som tränare. Jag behöver inte stå och säga, du ska ha den där vinkeln, du ska röra benet på det sättet. Alltså skapa möjlighet till självorganisation och utforskning av ett bättre sätt där på hur vi ska arbetsliga. Nu har jag svettigt, nu har jag ätit hårt här. Jag tror att den här klockan går lite fel, så egentligen är det här. Tack så mycket!